Posters and pictures have always been an important part of Nazi propaganda. So we met Elsbeth Janemark, the propaganda chief's high school art teacher. Ja, honom kommer jag ihåg. Jag var typ jävligt bra på att teckna I skolan. Alltså. Fröken sa att jag kunde bli typ konstnär eller något sånt där. Trög känns som ett för svagt uttryck. Mer förståndshandikappad skulle jag vilja säga. Nej, men jag tror fan att det... Det är perfekt så där fast. Nu är det klart. Okej, okay, twist, twist. Så jävla bra. Han lekte mycket med sitt könsorgan på lektionerna. Smörjde in underlivet med trolldeg och pressade upp akrylfärg I stjärten. Det är det här som är en propaganda. En propaganda.